välkomna tillbaka. Nu ska det handla om hur vi uttrycker oss och innebörden av olika ord. Mm, ord som till exempel svart, vit, färgad och invandrare kan vara problematiska om de används i fel sammanhang. Så hur ska man uttrycka sig och hur pratar vi om det här ämnet som många tycker är både svårt och känsligt? Mm, det ska vi prata om nu tillsammans med Barkat Ghebrehavariat som föreläser om mångfald utifrån ett kommunikationsperspektiv. God morgon, Barkat. God morgon. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Vi kan väl börja änden. Alltså, håller du med om att det finns en ängslan kring hur vi uttrycker oss om varandra? Ja, men absolut. Alltså, och det är någonting jag har stött på i de här 15-20 åren som jag har varit och föreläst och arbetat med antirasistiska frågor. Så är det verkligen så att vi har en kulturell ovana, skulle jag säga, att prata om till exempel hudfärg eller ras som social konstruktion. Mm. Mm. Och det gör att det ibland blir väldigt tafatt och ängsligt och att vi inte riktigt når hela vägen fram. Så att säga. Just det, och nu sa du ju R-ordet. Du sa ras. För ska vi ens prata om ras? Mm. Det finns ju inga genetiska skillnader människor emellan. Nej, precis. Och det är bra du sa det, för att vissa forskare har ju döpt om det till R-ordet. För att vi har så svårt att prata om det. Nu pratar jag specifikt i Sverige, men det här är något som också finns i kontinenten. Mm. Och det är viktigt att poängtera tidigt att när vi pratar om ras, och det var därför jag sa som social konstruktion, så menar vi att det är snarare produkten av kulturella idéer. Alltså när vi pratar om ras så är det snarare att vi refererar till att vi tillskriver hudfärg social mening. Mm. Och det är någonting som vi har gjort i århundraden. Man skulle kunna säga att vi har politiserat pigment och andra utseende markörer som hår, ögonfärg, ansiktsform kan det vara, som liksom har fått någon form av social betydelse. Mm. Och det är alltså meningen inte att vi ska använda ras, utan det att vi ska förstå att ras eller rastänkandet fortfarande präglar våra samhällen. Mm. Så det är något som präglar oss, men ordet i sig ska vi inte använda oss av. Nej, precis. Det finns ett annat väldigt användbart verktyg som heter rasifiering, som vi kommer komma in på lite senare. Mm. Och rasifiering, den refererar till skapandet av hudfärg, alltså görandet av ras. Och det är ett begrepp som just pekar på att rasistiska händelser är processer. Det är någonting som görs av människor mot människor. Och det är ett jättebra avstamp för att gå bort ifrån idén om att ras skulle vara ett biologiskt faktum. För det är det inte, och det har det aldrig varit. Nej. För nu handlar det väldigt mycket om vilka ord vi använder, vilka uttryck vi har. Tycker du att folk generellt sett har koll på detta? Eller vet om varför de använder ett ord istället för ett annat och vet om vilken innebörd det har? Eller är det liksom... Eller hur du kan uppfattas också. Ja, precis. Exakt. Det är lite vind för våg. Jag tror att just ordet uppfattning är bra. I regeringens skrivelse om rasism så pratar man just om att rasism handlar om uppfattningar. Alltså stereotypa idéer som vi har om vissa kroppar. Och hur det kan ha en effekt i verkligheten. Det vill säga att det kan rendera negativt utfall. Och det är så vi måste se rasism. Just att det är en process som börjar på tankestadiet. Men som faktiskt översätts i diskriminerande handlingar. Och när man börjar se de här kopplingarna, ja, då förstår man. Så ta mig som exempel. Jag betraktar mig själv som en svensk etiopisk södermansbo som älskar svart te med varm havremjölk. Men det är inte alltid så jag bedöms, behandlas eller betraktas av omvärlden. Och då finns det situationer då människor läser min kropp i egenskap av att vara svart, och det renderar liksom negativa erfarenheter för mig. Och det är de här kopplingarna man måste förstå. Mm. Och i USA till exempel har ett studier där man har sett att vita män är de som anses vara mest pålitliga till exempel. Så vi fäster liksom negativa och positiva idéer till olika kroppar. Mm. Och det är ju viktigt att vi är medvetna om. Precis. Att vi gör så. Det är det som är tricket. Ja. Ja. Men Barkat, du var också ute och pratade med lite folk om de här frågorna. Berätta lite, vad var det du tog tempen på? Ja, vi tog med oss det som jag brukar använda i mina workshops, det som jag kallar för ett normkritiskt quiz. Så vi tog med det, och så får man svara på frågor kring just begrepp och ord. Och där får man ett kryss två svara på det. Så vi gick runt med ganska otympliga stora broschyrer och bad folk fylla på. Intressant. Ja, vi tar och kolla hur det gick. Ja. Första frågan är: det är alltid rasistiskt att använda begreppet ras. Får man resonera lite kring det här? Absolut, det får du definitivt göra. Det beror på sammanhanget, okej, okay, jättebra. Ja, yep, all right. När vi säger färgad för att beskriva en person, så menar vi i regel. Jag hör inte det så ofta. Nej, om det är... Men alltså, jag menar, det är ju en människa i alla fall. Att personen är icke-vit, det är det man brukar mena med färgad då? Ja. All right. Att referera till någon som icke-vit är... Det är väldigt sällan som det är intressant. Just det.
Ja, men det tycker jag är rasistiskt. Okej, okay, så när vi säger invandrare så menar vi i regel. Så har du tre alternativ. Det är alltid rasistiskt att använda begreppet ras. Ja, det skulle jag säga. Det skulle du säga. Ja. Jag svarar på det där. Det beror på sammanhanget. Ja. Okej. Okay. Mörkhyad är motsatsen till vit. Jag vet inte. Okay. Det stämmer ibland. Okej. Okay. Ja. Mm, de var resonerande där, ja, verkligen. Många av dem. Alltså, fick väldigt du... modiga, ska jag säga. Ja, verkligen. Tack för att ni ställde upp på detta. Samstämmiga svar? Eller liksom... Nej, jag får ju inte det. Jag tror att liksom en mission som jag har, det är liksom att vi ska hitta en gemensam vokabulär så att det blir lättare att prata om de här frågorna. Och just den här formuleringen, de här frågorna, många av mina uppdragsgivare hör av sig och säger, vi vill prata om de här frågorna. Så vi har inte alltid liksom en vokabulär. Mm. Och jag tänker att det är någonting som vi behöver för att kunna adressera strukturella problem som vi har. Det blir mycket lättare då. Mm. Men då får du hjälpa oss då, Barakat. Vilka ord ska man absolut inte använda och varför? Ja, alltså det är liksom att man utgår ifrån att det handlar om att ord är kontextuella. I vissa sammanhang kan de fungera, i andra sammanhang fungerar de mycket sämre. Ta ett begrepp som färga till exempel. Den utgår ju ifrån att människor som tillhör vithetsnorm inte har en färg. Den cementerar och göder vithetsnormen. När jag var 8 tror jag, så min lärare berättade någon historia. Vi brukade alltid checka in på måndagar vad vi hade gjort helgen. Och så berättade hon någonting i stil med att jag var ute och käkade middag. Det var jag och 3 färgade. Alltså intuitivt så ställer jag frågan, men vilken färg hade de? Och det blev dålig stämning. Men det blev ett bra avstamp för oss att faktiskt diskutera frågeställningarna. Och min lärare i kvartssamtal sa liksom att Barakat är väldigt klok och det var bra att han fick mig att tänka igenom. Så att ord kan hjälpa oss, liksom, så de kan vara diagnostiska verktyg. De kan hjälpa oss att fundera över saker och ting. Och för mycket av det här ser vi på ett omedvetet plan. Det är liksom inbakat i språket. Så säger man färg, då utgår man från vithetsnormen. Så är det det som är grunden och därför så blir det. Vi har den frågan den på en skylt här, alltså, som du ställde där. Att när vi säger färdigt för att beskriva, menar vi i regel att personen är svart, att personen är vit, att personen är icke-vit. Exakt. Mitt valet är att personen är vit. Hur många gånger när du har ställt den här frågan har någon sagt att den är vit? Aldrig vit hänt. Färgen, nej. Exakt. Precis. Och det är det som är kruxet när man tillhör en norm. Det är att vi tänker inte på det. Jag vaknar inte gärna upp varje morgon och tänker på att jag privilegierar som heteronormativ eller att jag privilegierar som man. Men jag har tränat hjärnan att göra det, och forskare kallar det för ett reflexivt förhållningssätt. Det är ett sätt att förstå att vi ibland är bärare av privilegier och att det kan påverka våra liv på ett sätt som är där vi får oförtjänta fördelar gentemot till exempel kvinnor eller människor som bryter mot heteronormen. Just det. Men vi säger inte färgad. Vad säger vi istället? Man kan säga till exempel att en person är svart eller att en person rasifieras som svart. Du kan säga afrosvensk. Det beror på sammanhang. Till exempel om du säger afrosvensk används i regel kanske i myndighetssammanhang eller intressar och organisationer. Det kanske inte sker jättemycket i vardagen. Men svart, eller om du vill vara helt säker, så kan du säga människor som rasifieras som svart. Det kan vi återkomma till där. Och vi är redan där. Ja, precis. Tiden går fort. Ja, precis. Precis. Och du var inne på det här med, det är punkt 2 på den här listan. Yeah. Rasifieras som svarta afrosvenskar, till exempel, är ord man kan använda. Precis. Återigen, sammanhanget har betydelse. Sammanhanget har jättestor betydelse, ja. Människor som tillhör vithetsnormen. Precis. Det är sådana som jag. Ja, exakt. Jag är mer grisskär än vit. Men, ja. Men alltså, den är ju tuff, bara att försöka få in det i vardagsvokabulären. Ja, det är det verkligen, och det ska verkligen poängteras. Och man kan ju såklart säga en person som är bärare av vithet. Vad tycker du om det då? Bärare det kanske också var väldigt tekniskt. Men min poäng är att du kan också säga människor som, man kan säga människor som är vita och vara noggrann med att poängtera. Ja. Det är inte biologi, för du sa ju det. Ja. Du sa att det var någonting i stil. Jag är grisskär. Exakt. Och barn säger ju oftast till exempel att någon är skär eller brun. Man har ju en bokstavlig tolkning av det. För de är inte socialiserade i hur vi liksom rasifierar människor än. Och min brors dotter hade sagt en gång när vi satt och käkade middag. Jag, min bror och min svägerska. Så hon var 3. Så att hon pekade på alla. Sa hon, farbror Barakat är brun. Mamma är brun. Och så sa hon, pappa är gul. Sa hon. Ja. Pappa är ju inte gul, men han är lite mer gulaktig ton. Han är lite mer ljushyad, medan vi är mer... lite brunare. Och hon gjorde liksom en bokstavlig tolkning av det. Men när vi pratar om ras och social konstruktion, då pratar vi mer om den sociala betydelsen av hudfärg.
Ja, vi kan ju prata hur länge som helst med dig om dessa ämnen, men då är vi så glada att du kommer komma tillbaka. Tack så mycket. Vi ska prata mer om dessa frågor. Ni blir inte av med mig. Stort. Tyvärr, vi vill, men tiden måste räcka till annat också. Right, tusen tack, tack själva. Tack så mycket.